Välkomna! Idag hade vi tänkt att byta lampa på en V70 2006. Ena halvljuset pajade igår, så jag tänkte det är bara att byta lampa. Så jag åkte och köpte dem. Jag tänkte det är väl bara att byta, det har jag gjort några gånger förut. Men det var det ju inte. För bytt lampor har jag gjort några gånger innan. Men det var ju inte på denna. Det var ju på blåsfisken. Och vi ska kolla lite grann hur det ser ut där. Jo, på blåsfisken då, som är en V70 2000, så är det gott om plats här. Så är det ett stort lock här. Och den knucklar man upp så. Och sen så finns det en liten pillemoj här, en liten bygel. Så får man ut lampan. Och så byter man den. Och så stoppar man tillbaka den bara. Och så trycker man dit den igen. Oj, så. Och ja, det här kan man ju göra sent en lördagkväll efter några goa kalla. Utan problem. Man kan antagligen göra det med bara händerna utan att ens titta. Så det är lite skillnad, så det var inga problem med den här. Och det var ju det som jag hade hade i mitt minne. Jag skulle byta lampa. Det här är inga problem. Men då på den här andra Volven så är det ju lite annorlunda. Här nere igenom då ska man gröta ner med handen. Och här finns det ett lock. Gummilock. Så den kan man ju dra av. Vänta lite. Sorry. Fel gummilock. Det här var ju lätt att komma åt. Det är ju gummilocket där inne vi ska ha. Och där. Och nu ligger det här löst då, för att jag har ju faktiskt lyckats efter 5 minuters fipplande så fick jag ju faktiskt ut den. Jag fick en liten metallbygel i näven och så fick jag ut den. Men exakt hur den ser ut, det vet jag inte. Eller, jo, klart jag har ögon så att jag vet hur den ser ut. Men hur den sitter däremot, det är en helt annan femma. Så det som vi behöver göra nu då för att byta den här jäkla lampan, det är att plocka bort lite grejer här så man kommer åt och ser vad man gör. Vi ska plocka bort påfyllnadsröret till spolarvätskan. Vi ska även plocka bort den här säkringsboxen. Tar vi denna Torx 25. Det är en liten slang här, överfyllnads. Så jag har även flyttat på den här också. Den satt på en klämma här. Så lägger vi åt sidan. Ska vi kolla på den här boxen här. Det sitter några clips här. Där, och så sitter den i framkant. Så sitter det även ett här. Då kan man försiktigt lyfta upp den ramen. Och helt plötsligt så har vi lite mer plats här. Så där ska jag kolla lite grann här. Ja, det är fortfarande inte lätt att se alltså, för att det är en bit in man ska. Ja. Det är ju inte jättelätt att se exakt vad man pillar med där inne heller. Jag ska hämta den här bygeln förresten. Så att det är då den här lilla haken då. Och den ska ju sitta fast där. Så att när man böjer ner så ska ju den klämma fast lampan då. Sen ska jag trycka ner lampan så här, så man har ju den här haken, och så böjer man ner och klämmer fast.
om det är så kanske jag ska göra. Jag återkommer till det när jag vet hur den ska sitta. Men jag har i alla fall av misstag råkat pilla bort den här. Jo, nu ska vi se här. Nu har jag lyckats klura ut vad fasen det är som har hänt här. Det var så konstigt att jag fick den här bygeln i näven. Och jag har av misstag råkat pilla bort den. Och den ska inte gå att pilla bort. För jag tyckte det var väldigt märkligt att den kunde göra det. Så att i nederkant här så ser vi 2 stycken små hakar. Där ska den sitta fast. Den här bygeln då. Och sen ska ju den böjas över och spännas. Så. Ja, nästan rätt. Fast jag har vänt den åt fel håll. Så där, nu har jag fått i den här bygeln igen i sina fästen där som är lite grann i nederkant. Så nu går bygeln här och så kan man ju spänna fast lampan i. Så finns det en liten hake där uppe. Där den sitter i. Där i ovankant här. Så att om ni ska byta lampa, plocka inte bort den. För det blir så jäkla bökigt. Nu kan vi fortsätta med att visa hur man sätter i lampan då. Och det här fick jag filma med mobiltelefonen för att jag kunde inte få in ner min systemkamera här. Det går ju inte. Ens att det var möjlighet att se hur det ser ut var ju bara ett under egentligen. Ja, skitsamma. Hämtar vi lampan. Här har vi då våran kontakt. Och så kopplar vi in lampan där med den här piggen. Den ska vara uppåt. Ska vi försöka föra in den i hålet här. Så här ska alltså lampan sitta. Piggen uppåt i sitt lilla spår där. Bygeln fälls sig över och spänner fast och hakar i sitt övre spår. Alltså, ja, alltså säga vad man vill om Volvo. Jag älskar Volvo, men alltså jag finner inga ord. Nej, vi glömmer det. Så slipper vi besudla kanalen med sån språk. Vi gör som så att vi skruvar på de här grejerna och så väntar jag med mitt språk tills jag vet inte, senare eller aldrig egentligen. Men nu är lampan på plats, så att det jag ska göra är att jag tar väl det här locket till att börja med. Och så trycker jag dit den. Till och med den satt det konstigt. Ja, nu ska vi ha med den här skyddet. Ja, den ska dra in i de här spåren. Så. Och den är låst. Bra. På med det locket. Så där. Nu kör vi på den här åt rätt håll. Så att vi får ner den. Det är en jäkla plastmoj här. Så där. Då sitter detta på plats igen. Så där i alla fall, då är det klart. Det tog ju inte mer än en optimistisk 5 minuter. För det här var ju inga problem alls att byta den lampan. Man hade ju gott om plats och kom åt och fick in hela armen och hela sådana grejer. Nej, det fick man inte. En pina var det. Men okej.
Det största felet var ju att jag var inne och fingrade på saker och ting som jag inte såg och lyckades pilla bort hela jäkla fjädern, så jag fick den i näven, och där ska den inte vara, det kan jag säga. Men sen så, ja, de har gjort det så dumt. Men det var väl mycket så när det började komma moderna bilar för ganska många år sedan, att de gnällde på att det var stört omöjligt att byta lampor på. Och det här är säkert inte det svåraste exemplaret. Men det är tur i alla fall att man har sett på lite nyare varianter, typ nyare V70 och även V50, att det finns någon liten sprint som man drar ut, och sen så kan man få ut hela lyktan i näven och ta den till sitt arbetsbord och byta lampor. Men sån lyx har inte jag. Då föredrar jag blåsfisken, för att ja, som sagt, där kan jag byta lampan typ dagen efter en trevlig kväll och halvstruk och totalt, ja, jag vet inte, man kan inte misslyckas, så kan man väl säga, medan jag förstår att man drar sig för att byta lampa på den här. I alla fall, hoppas ni har tyckt att det här varit lite informativ i alla fall. Kanske rent utav avskräckande. Vad kostar det egentligen att byta om man lämnar in den? Nåväl, jag tänker aldrig ta reda på det. Vi ses igen i alla fall i en annan video. Så ha det gött, hej!